är en 15-16% på hörnorna. Vilket, och det är friläge, det är friläge för Katrineholm. Det här kan man ta ledningen med 1-0. Och det gör man. Det är 1-0 Katrineholm. Det är Niklas Eriksson som får ett friläge från egentligen ingenstans och trär dit 1-0. Nilsson med lyftet mot Doktare. Får han ner den, Linus Doktare? Det gör han. Och den går i utsidan, den går i utsidan stolpen. Och håller sig kvar i spel. Mycket, mycket bra målchans för Linus Doktare. Skott i mål. Det är kvitterat till 1-1 på Backavallen. Kalix får till slut utdelning på hörnskyttet. Johan Sundqvist i mål. Det är en variant där Johan Sundqvist lurar bort halva Katrineholmsförsvaret och kan slå in ledningsmålet 2-1 till Kalix. Där utan en variant, och istället spelar man rakt i ändra på Niklas Eriksson. Niklas Eriksson kan komma en mot en. Kalix spelare jagar bakifrån. Eriksson testar. Skjuter på täckande back. Eriksson får en ny chans. Niklas Eriksson spelar. Bra skottläge. Ny täckning av Kalix. Kommer ett skottläge till. Rörig situation, men Kalix kan inte sluta undan. Sundqvist istället. Sundqvist in i straffområdet. Och han får straffen med sig. Han får straffen med sig. Och det är vilda protester. Gör sig redo. Jimmy Berglund mot Hugo Lundqvist. I mål. Det är 3-1 till Kalix. Tittar man efter den långa bollen i djupet igen. Hittar inte den passningen utan går istället där. Skottläge utifrån i mål. Vilket mål han gör, Niklas Eriksson. Vilken strut. Pang, boom, tjaf, sa det. Rakt upp i taket. Och Nilsson kan ta den på andra sidan. Försöker få in den i straffområdet, lyckas med det också. Och det är ett jätteläge för Niklas Eriksson att göra hattrick, men han missar mål. Känna lite på bollen. Lagkapten Jesper Ekström. Direkt ser vi ett högre bolltempo. När Linus Doktare testar utifrån den, målen går i mål! Linus Doktare smäller dit en isare i början på den andra halvleken. Och det är kvitterat till 3-3 på Backavallen. Det är inte offside. Det är inte offside, det kan bli mål här och det blir det. Det är 4-3 till Kalix. Det kommer ett lyft. Det här är nog det sista som händer. Lyftet är kort. Och där är matchen slut. Där är matchen slut. Kalix vinner med 4-3 på Backavallen. Ett resultat som är riktigt tungt för hammarlaget och riktigt, riktigt välbehövligt för gästerna.